En ny dag gryr medan ett liv slocknar. På gatan flyter blodet och en ung kvinna ligger livlös. Allt börjar här, i Vännebo, i närheten av Skattlösberg i Grangärde socken. Det är en vacker höstdag, den 27 september 1903, när det unga paret Johan Larsson och Charlotta Juliana Berglunds tredje barn föds. Det lilla flickebarnet får namnet Estrid Matilda. När Estrid bara är 5 år gammal dör hennes mamma. Det är den 12 december 1908 och bara 4 dagar tidigare hade Charlotta fött sonen Lars Aldor. Charlotta blev endast 29 år gammal. Bara 2 år senare, den 5 februari 1910, gifter Estrids pappa Johan om sig. Den nya hustrun, Anna Lydia Berglund, är då 25 år och parets första gemensamma barn kommer att födas endast 2 månader senare. Anna är yngre syster till Johans avlidne fru Charlotta. Det är nu i oktober 1918 och den växande familjen har sedan något år tillbaka bott i Plogsbo i Norrbärke socken. Men familjen är på väg att flytta ännu en gång och nu bär det av till Hytting i närheten av Stora Tuna kyrka strax utanför Bålänge. Estrid fascineras av stadslivet och stadsmänniskorna är så väldigt annorlunda och så mycket mer spännande. Men familjen bor i Hytting i bara 3 år innan flyttlasset lämnar Bålänge för att nu återvända till Grangärde socken och hit till den lilla byn Laxsjön mellan Nyhammar och Tuna Hästberg. Familjen, bestående av både Johans och Annas tidigare barn, samt deras nu gemensamma, växer sig allt större. Estrid har nu 8 syskon. Hon känner sig allt mer instängd och begränsad.
Astrid trivs inte med lantlivet i den slumrande och avlägsna byn. Stadsmiljön i Borlänge hade gett henne mer smak. Men nu när hon packar sina väskor är det för att flytta till något ännu större. Den nu 21-åriga Astrid anlände till Stockholm den 2 december 1924. En stad i gnistrande ljus, fylld med liv och rörelse. Astrid tänker för sig själv att det är nu livet börjar. Nu kan hon äntligen börja leva. Astrid flyttar nu hit, till Ärstagatan 9. Och förväntningarna om vad det nya livet i huvudstaden hade att ge är stora. Det är maj 1929. Astrid har flyttat ett flertal gånger under de senaste åren till en rad olika platser i Stockholm. Senast hon flyttade var för endast 7 veckor sedan. Hon bor nu på Gyllenborgsgatan 8. Den nu 25-åriga Astrid jobbar både som hembiträde och som servitris. Men det nya livet blev inte som hon hade tänkt sig och storstadens obegränsade förnöjelser har tärt hårt på den unga kvinnan. Astrid anses nu vara prostituerad. Hon kallar sig för Sonja för sina kunder. Därför kallas hon ofta för falske Sonja. Astrid är dessutom sjuk. Hon har sedan ett år tillbaka, i februari 1928, behandlats för den sexuellt överförbara sjukdomen syfilis. Och det är inte första gången som hon smittats. Så sent som för bara några dagar sedan har Astrid fått behandling för sin sjukdom som nu är inne i ett starkt smittosamt stadium. Astrids skiftande umgängeskrets är höllt i dunkel och i samband med dans, alkohol och män hamnar hon allt mer på kant i livet. Hon har även påtalat för sina grannar att hon är rädd att en man ska göra henne illa. En natt eskalerade allt och plötsligt är det för sent.
klockan är 3:30 på natten den 9 maj 1929 och Astrid hittas liggandes på gatan utanför porten till huset där hon bor. Astrid har slagit sig flertal gånger i huvudet med en yxa och ligger nu svårt skadad i en pöl med blod. Astrid har först grovt misshandlats med knytnävsslag och sedan slagits med yxan ett flertal gånger. Hon har sedan släpats en bit i platsen där hon nu ligger. Yxan som användes i dådet hittades snart och det visade sig vara en gammal och trubbig murarryxa. Yxor av denna typ användes av murare som arbetade med gasbetong och på dess trubbiga ägg fann man både blod och någon slags gråaktig substans. Det finns två vittnen till händelsen, varav den ena springer efter gärningsmannen. Vittnet observerar mannens ovanliga springstil innan mannen lyckas försvinna. Två timmar efter att Astrid hittas avlider hon på sjukhuset i följd av sina svåra skador. Klockan är då 5:30 och i gryningens timmar till Kristi himmelfärdsdagen den 9 maj. Det är dessutom samma dag som Astrids bror Karl fyller år. Det fruktansvärda dådet blir nu känt som mordet på Gyllenborgsgatan. En tid före mordet hade Astrid nämnt i ett brev till en av sina systrar att hon hade en kavaljer vid namn Erik. Ingen visste dock vem denna Erik var och i Astrids privata fotoalbum fanns det många med detta namn tillsammans med en lång rad oidentifierade män. Dessa män, boende både i Stockholmstrakten såväl som gamla vänner från Dalarna, blev nu intressanta i spaningarna efter gärningsmannen. Två fotografier som stack ut från mängden var dessa två. Men vem denna Erik som Astrid skrivit om i brevet förblev obesvarat. En man som däremot hette Erik var Erik Ekberg. Vid tidpunkten 23 år, boende på Wallingatan 18 och utbildad murare. Ekberg hade lätt att bli bekant med kvinnor, men han var samtidigt en väldigt otäck personlighet och han skulle bli känd i eftervärlden som dubbelmänniskan. En harmlös person när han var nykter och den totala motsatsen när han fått i sig alkohol. Ekberg är dessutom smittad vid denna tidpunkt med samma könssjukdom som Astrid hade. I 7 månaders tid, ända sedan i slutet av november 1928, hade det skett en lång rad brutala överfall på kvinnor med grov oprovocerad misshandel i Stockholm. Det hela eskalerar under påskhelgen, 2 månader innan mordet på Astrid. Det är då det 73-åriga tidningsbudet Eva Persson blir hårt slagen i bakhuvudet med en gatusten och sedermera avlider av sina skador. Det skulle dock dröja till mitten av juni innan Ekberg kunde gripas. De två vittnena för mordet på Astrid pekar båda ut Ekberg som gärningsmannen, bland annat för hans ovanliga springstil. Och vid en husrannsakan beslagtar man bland annat kläder med människoblod på. Man hittar även blonda hårstrån som kan vara Astrids. Ekberg kunde dock aldrig bevisas skyldig för mordet. Han döms däremot för 6 av de totalt 8 andra överfallen och han döms nu till straffarbete i 3 år och 3 månader.
Mordet på Astrid Larsson anses polisiärt uppklarat, men det förblev officiellt olöst på grund av sin bristande bevisning. Mordet räknas därför som det första olösta fallet i Stockholm under 1900-talet. Astrids liv blev bara 25 år långt. En kvinna som längtade bort från det lugna och lantliga livet. Och där i huvudstaden fann hon det. Men hon fann också dess mörka baksida och personerna som huserar i dess dunkla vrår. Astrid är inget annat än ett fruktansvärt brott och en enorm tragedi. Dödsbudet om hennes allt för tidigt avslutade liv ekandes mellan husfasader och över kullersten, vidare ut över obygd och mot blånande berg. Ett bud ingen ska behöva mottaga. Astrid Matilda Larsson, född i Vännebo och uppvuxen i södra Dalarna. Det är nu nästan 90 år sedan Astrids liv tog slut den natten på Gyllenborgsgatan i Stockholm. Men hennes minne och hennes historia kommer att leva vidare genom att vi gemensamt aldrig glömmer.